Någon sa att när man tar in sin gran tar man också in 100 000 småkryp. Man kan fråga sig vad det kan vara för typ av kryp. Det är nog knappast några söta ekorrar eller någon Pluto. Men kan det vara något kryp som ger sig iväg och etablerar sig i skafferiet? Eller kan det vara något kryp som angriper och äter upp huset? Eller kan det vara så illa att vad jag gör nu är att jag för in kryp som angriper och lägger ägg i någon av hemmets mänskliga invånare? Om vi ska hålla oss närmare sanningen så kan det nog snarare röra sig om några tusen småkryp. Och av dessa är de allra flesta kvalster. Kvalster som, till skillnad från kvalstren som du har i din säng, inte är anpassade till hudflagor utan till just granen. Man kan finna upp till 50 olika arter av tre olika typer. Först har vi sådana som livnär sig på granen. Kvalster som gillar att suga på barken. Sedan rovdjuren som är där för att äta andra småkryp som nyckelpigor, ormhalslända och spindlar. Och så turisterna som bara är där på besök som till exempel jordloppa och jordlöpare. Så glöm inte att ta en titt efter småkryp när ni tar in er gran. En riktigt god jul önskar vi från SLU.